Joanna, det här trodde du inte för 4 år sedan. Nej. Att vi skulle göra den här intervjun. Nej, det trodde jag inte. Det skulle vara en omöjlighet faktiskt. Eller att du skulle åka till OS. Mm. Berätta lite vad du kände när du fick beslutet, eller fick veta beslutet att åldersgränsen hade höjts. Precis, när åldersgränsen höjdes, då hade jag precis kommit över det värsta med att sluta med boxning. Ja. Så att jag tänkte inte direkt att jag skulle göra en comeback. Jag kände mig nästan lite förbannad, för att om det inte hade funnits en åldersgräns från början, då hade jag ju fortsatt direkt liksom. Ja. Slutar du helt att träna boxning? Jag tränade ingen boxning efter OS i London, men jag tränade väldigt mycket annat. Så hur långt gick det innan du typ hade handskarna? Ungefär ett år. Okay. Så efter beslutet kom, så tog det några månader, sen var jag igång igen. Mm. Så det satte igång grejer i huvudet ändå, det gjorde det ju. Du får hjälpa mig att räkna här. För jag har lite dålig koll på hur många comebacks du har gjort. Hur många blir det? 4. 4 stycken? Ja. Av olika skäl. Mm. Och ett skäl i struma. Ja, 3 skäl i struma kan man tre säga. 3 skäl i struma, ja. Och ett skäl i åldersgränsen. Ja. Vad är din, om du ska säga din styrka då? I ringen. Förut skulle jag sagt att jag är väldigt teknisk, men jag har gått mot att börja använda min fysik väldigt mycket. Boxningen har ändrats ganska mycket, så att, och jag har alltid varit rätt fysiskt stark, och nu börjar jag bli bra på att använda det i ringen också. Sen skulle jag säga att jag har väldigt mycket rutin också. Jag kan bli träffad och liksom allt kan gå fel, men jag kan ändå vända det liksom till någonting som är positivt för mig själv. Så att, jag tror att jag är ganska hög ringnärvaro, om man säger så. Alltså, och jag kan vända matcher till något bra från att det har gått dåligt. Liksom. Det tror jag är en styrka. Blir det bara organisk kemi då efter OS i Rio? Jag har faktiskt inte tagit några beslut på vad jag ska göra efter OS i Rio. På talet som kommer. Jag förstår att du inte har gjort det, för att känslan är ju att du ändå måste riva upp de besluten. Ja, precis. Alltså, det känns meningslöst. Alltså, jag gjorde också lite så, innan OS i London, då hade jag väldigt tydliga beslut på vad jag skulle göra, att jag skulle sluta, allting var så himla definitivt på något sätt. Och nu vill jag mer njuta av resan och njuta av att vara där och njuta av att vara boxare, och sen får jag se hur det känns efteråt liksom.